allesammans och god morgon. Dagens video är önskad utav Frida. Hej Therese, mitt namn är Frida och jag undrar om du skulle kunna göra en budgetjakten-video eftersom att jag tycker om de videorna jättemycket. Och jag vill bara säga att du är så sjukt duktig på det du gör och du är så himla grym. Tack så himla mycket. Tack så mycket och alltså ursäkta för att inte del 2 utav den här budgetjakten med elfprodukterna har blivit gjord tidigare. Alltså jag visade er produkter från Elf, gjorde en haul med elfprodukter i november. Och i den videon så sa jag så här, ja men om typ 2 veckor så återkommer jag med en recension och typ lite tutorial med det här sminket så får vi se vad jag tycker om det. Det är nu februari. Jag har, alltså det finns inte ens någon ursäkt. Ja, så att nu tänker jag sminka mig med de här produkterna som jag visade er i den förra budgetjakten-videon. Jag kan länka den här nedanför. Och sen så kommer jag ha det här sminket på mig under dagen. Klockan är nu 7:30 så på morgonen. Så jag kanske har sminket i 12 timmar. Ja, men det kan jag faktiskt ha. Jag har sminket på mig i 12 timmar i tanken. Så får vi se ifall jag blir glansig eller ifall foundation spricker eller concealern försvinner, whatever. Här har vi den första produkten som är deras, vad heter den här? Det är en primer. Den heter Poreless Face Primer. Det är lite svårt att säga vad jag tycker om den här primern bara så här. Ja, vi kör vidare på nästa produkt. Och det här är ju en foundation. Och jag beställde den i färgen Buff. För att jag har, nej var det Buff? Ja, Buff. För att jag har färgen Buff i en annan foundation från Elf. Och den är perfekt för min hudton nu. Så därför beställde jag den här som heter Flawless Finish Foundation i färgen Buff. Men den här är jättemörk så att det här är en av anledningarna till varför inte jag har, alltså varför jag har skjutit upp och filmat den här videon. För jag bara, men när ska jag kunna gå runt och vara så här brun i mitt ansikte en hel dag? Folk kommer tro att jag... Ser ni att den är ganska mörk? Sen har vi en jäkligt knepig produkt och det är den här concealern från Elf. Jag klickade hem den för att den heter Under Eye Conceal and Highlighter. Och det står på, eller de visade på deras YouTube-kanal att man ska först ta liksom den som är färg under ögonen. Och så ska man blanda in det. Och sen så ska man ta den vita och dutt för att typ ljusa upp ännu mer. För att den vita delen, den innehåller lite så här reflekterande pigment eller vad man ska säga. Så det är lite skimrigt. Så att det ska väl typ fånga ljuset på något sätt. Dutt. Och på deras YouTube-video så bara gör de så här med fingrarna. Men det känns som att då flyttar man ju sin concealer. Så att jag duttar nog med den här. Nästa produkt är det här. Ett Under Eye Setting Powder. Det är alltså ett litet puder som bara är gjort för att använda under ögonen för att fixera sin concealer. Och det här pudret tycker jag är så himla bra. Och jag är så ledsen över att det kommer i den här lilla fjantiga miniburken. För att ni vet, jag vill ju trycka fast med min beauty blender. Så att jag måste ju alltid hälla ut så här i ett lock av något slag. Och så använder jag mycket. Så att det där pudret är ju inte riktigt gjort för mig. Till resten av ansiktet har jag sen den här. Vad står det? Translucent Mattifying Powder. Så det är ett puder som kommer så här kompakt puder. Sen tänkte jag fortsätta med ögonskugga och då har jag den här lilla paletten. Och jag vet inte vad jag ska göra. Alltså den här paletten är inte så himla pigmenterad. Man måste verkligen alltså gnugg. Ja, det blev nästan lite färg. Gnugg. Ser ni det lilla skimret på ögonen? Alltså jag har hållit på i 5 minuter och applicerat den här färgen och bara... Om jag tar den absolut mörkaste färgen, det måste vara den där va? Nästa produkt är en mascara. Lengthening and Defining Mascara. Jag gillar att mascaraborsten är liten så att man kommer åt och sådär. Men jag tycker inte att fransarna blir snygga. Jag tycker att det ser torrt ut. Och så här tycker jag att det såg ut alltså redan från att jag öppnade den här mascaran från första början. Att det liksom blir lite torrt. Nästa produkt är den här. Det är deras contouring palette tror jag att den hette. Ja, contour palette.
har ingen rouge, tyvärr, jag trodde att den skulle ha rouge, utan det är bara 2 bronsiga färger och här är typ en sån färg, puder, och där är en skimrig highlight. Så jag kör väl igång med denna. Innan vi fortsätter med de här 2 highlightersna så hade jag också köpt den här. En sån här liten fristående baked highlighter. Och jag vill bara visa er den på kindbenet först. För att gnugg, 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 gnugg. Alltså det är ingenting. Sen har vi då den här lilla ögonbrynspennan. På ena sidan så är det en liten borste. Och på andra sidan är det så här uppskruvningsbar penna då. Så att man slipper vässa. 2 grejer kvar och det är en liten läpppenna och ett litet läppstift. That's it! Läpppennan har en sån här liten pensel på ena sidan. Och sen så skruvar man upp på den här sidan. Sen har vi då det här lilla läppstiftet. Jag skriver alla nyanser här under videon och sånt där och länkar alla produkter. All right, så här ser sminket ut nu när jag precis sminkat klart mig och jag älskar den här foundation. Så nu kommer jag på med det här sminket resten av dagen, men jag kikar in igen om 3-4 timmar så får vi se ifall det är någon skillnad då. Nu är klockan 12:15 och jag har på mig sminket i 4 timmar. Jag har ätit både frukost och lunch så att läppstiftet är borta men läpppennan är kvar så det ser kanske inte så här jättefräscht ut på läpparna. Men annars, kolla på min concealer. Jag är så imponerad. Jag är så himla van med att concealers alltid lägger sig i de här små strecken som blir när jag skrattar och pratar och sånt där. Men den här concealern ligger perfekt. Jag vet inte om det är kombinationen med det där pudret eller vad det kan vara. Men jag har verkligen ingenting att klaga på när det kommer till concealern. Så att, ja. Jag fortsätter på med sminket i 4 timmar till, eller 3. Så ses vi snart igen och ser ifall det har blivit någon mer skillnad. Klockan 4. Det är lite mörkt. Okej, nu är det väldigt dålig kvalitet, eller hur? Jag måste tända någon lampa. Vänta. Okej. Nu har sminket varit på i 8 timmar. Och alltså titta på concealern. Är den inte perfekt? Lite glans. Jag hade nog velat gå in och bara... Alltså jag har ju en sån här... Alltså, sån här har ju jag. Det här är ju typ min bästa vän. Det är en sån här liten blotterazzi heter det. Från Beauty Blender så är det såna här små. Som man bara trycker så här. Så. Nu är ju sminket hur bra som helst känner jag. Fan vad bra. Jag fortsätter att leva mitt liv i 4 timmar till. Och sen så ses vi när sminket har suttit på i 12 timmar. Så jag i början av videon att jag bara sovit 3 timmar i natt. Jag blev osäker, jag tror inte jag nämnde det, men jag vill bara säga det ifall ni tycker att jag verkar typ så här tråkig eller låg i den här videon, så är det för att jag sov bara 3 timmar och det räcker absolut inte för mig, så det är kanske därför jag är röda ögonen och lite sådär också. Hur som helst är klockan 8:30 på kvällen nu och sminket har varit på i över 12 timmar och jag är en glansig tjej. Men däremot så är jag jätteöverraskad över hur fin min concealer är. Jag tänkte att jag ska försöka zooma in lite grann så ser ni att liksom concealern har inte lagt sig i små rynkor som den skulle, alltså många concealer gör ju det på mig, att det lägger sig i rynkor. Och då är det svårt att veta, är det concealern som var bra eller är det typ det här pudret? För det där pudret vet jag att jag tycker om sedan tidigare. Och det pudret har jag använt med andra concealers också, så att jag tror faktiskt att det är, kanske att båda är bra då. Foundation tycker jag har, alltså den är fin, den är inte så torr och den har liksom inte, den ser naturlig ut, nu är den ju väldigt glansig, men den har varit jättefin hela dagen. Den har försvunnit egentligen härifrån och ner, alltså om jag hade haft skägg, det området har det liksom försvunnit, men jag tror att det beror på att jag har legat i sängen och jag har suttit så här vid datorn och typ när jag äter så... Ja, så den har lossnat lite grann. Och det vet jag inte ifall det beror på att foundation inte håller så himla bra på min hud. Eller om det beror på att primern kanske gjorde att den gled av lite enklare. Svårt att säga. Jag tycker att mascaran, trots att den kanske inte satt sig... Alltså den ser torr ut på mina ögonfransar. Den har i alla fall inte ramlat ner under ögonen, men den är ju inte bra så skit i den. Ögonbrynen sitter där de satt förut. Så att overall...
overall så är jag faktiskt nöjd. Så det är min lilla recension. Jag hoppas att ni gillade den här videon. I så fall får ni jättegärna trycka på tummen upp. Och tack så hemskt mycket Frida för att du önskade den här videon. Skulle någon annan av er vilja skicka en sån här videohälsning eller videoönskan till mig, så skriver jag mailadressen här nere. Jag vill se att Therese Lindgren läser. Jag känner att min tunga hänger inte med längre. Jag är så jäkla trött. Så nu ska jag gå och lägga mig. Så ses vi i nästa video helt enkelt. Puss, hej då.